Vad gör du? Stör jag här lite? Ja. Varsågod, Nina. Du har inget sånt där. Du har bara en hörsel. Ja. Du trycker på med sängarna. Vi kan ta en hund. Nu kör vad du hjälpte. Vi väntar på er här. Som kan förklara att du liksom har din hjärna som spelar under. Men vi kan hitta det.